Hej och välkomna till Minecraft! Välkomna! Idag kör vi Lucky Islands på play.cubecraft.net. Punkt arsel! Nu sa jag det lite saktare för det där är en tungvrickare. Cube... Vad heter den där? Tog du hans? Ja. jag börjar samla mat för jag tror att ni snoppar sig på inte. Nu är det ryck! Ja, jag kände det. Det var voidhål som skapades när jag tog den. Nej, du tog inte va? Nej, jag klarade mig. Ja, det är bra. Jag höll på att sugas in. Åh, hej. Hej, Sad! Hej. Sugas in i grejen, i neråt. Ja. Men sen gjorde jag inte det. Spara lite Lucky Blocks till mig. Jag har inte ett skit på mig. Jo, jag har Regen Wand och svärd. Jag har Slime Wand och Regen Wand och svärd och sen fick jag en pilbåge. Pickax vore trevligt så vi kunde ta järnet. Det vore det. Oj, nu kommer kycklingar här, hör jag. Jag går ner, längst ner. Ja, nu var det en som dog två gånger. Nice! Ja, där kunde man gå också, ja. Har du Lucky Block? Nu jävlar! Ja, fan. Jag har inte ett pris där. Där finns kycklingar. Någonting. Kycklingar! Jag har inga block heller. Nej. Tänk om man... Åh, oh, pilbåge. Åh, oh, pilar. Åh, oh, det var en voidhål. Nice. En zombie! Spring med benen! Mördar han! Mördar han med armen! Och så fick jag hans grejer. Men, ja. Jaha. Och här är mitt... Nej, ja. Det var ett jävla voidhål. 3x3 voidhål. Ja. Och där ser jag ett block. Då undrar jag om vi ska ta och ta lite ta. Oj, vad det röck här borta. Nu. Åh, Ender Pearl! I'm dead, I spy, spie. I spy! Hur många pärlor fick du? 2. Ja, men då kanske man kan joinka en av dig. Ja, det skulle man kunna göra. Jävlar vad det rycker! Ja, det är någonting som händer. De som får Lucky Blocks och sånt. Aha, okej. Okay. Typ stora hål kan det vara. Ja, precis. Hej, hej! Finns det någon workbench någonstans? Ja, där uppe fanns 3 tror jag. Aha, jag hoppar ner. Ja, jag får väl göra en här. Jag måste ha bört. Jag håller på att ta en massa clay som man kan göra en bro över. Aha, okej. Okay. Har du pickaxe? Nej! Det är vanlig clay som man kan göra. Jaha, det var sån clay. Ja, det här, vi fick inga bra grejer alls här, tycker jag. Nej, regen var... Jo, jag fick pilbåge. Ja, det fick jag. Men jag fick inga armor och inga verktyg och ingenting. Nej, precis. Har du mat? Ja! Okej, okay, mito. Är du inne i berget? Nu! Nej. Berget, är det så här isländska? Ja, berguttir. Berguttir! Jag hugger lite trä med handen här då. Ja, visst. Nu har jag clay här nu. Jag tror inte det kommer gå så bra. Nu ska vi skapa block. Hur mycket får jag då? Jag får 32, jag får 45 block har jag. Ja, det var ju inte så lite. Nej, undrar om man kan komma över någonstans. Ta lite Lucky Block. Så det finns ju i mitten. Där kan jag gå. Ser du något? Ja. Där är du, ja. Fan, jag du har ju hjälm. Ja, jag fick en zombie. Jaha, det var den zombie tappa. Ja. Okej. Okay. Ja, där. Okej. Okay. Aj, jävlar, där fick jag någonting. Kan jag skjuta honom där? Ah, han står där. Okej, okay, kan jag... Nu ska vi se om man kan putta ner den där. Aha! Fick du ner den? Jag fick han! Nice. Den där då, kan vi få ner han? Åh... Åh, oh, det... Oh, oh! Ja! Han åkte ner! Nice! det var du som fick killa på han. Killed by UFO! Jag har också block här ifall det behövs. Ja, det kommer behövas tror jag. Jag har 28. Nu, det rycker Sture här. Okej. Okay. Lite här. Och sen ta in mig lite mer. Det är en på den där ön. Det är det? Ja, där uppe. Okej. Okay. Yes. Men jag såg ett Lucky Block här nere vid... här, tror jag. Och hur ska jag komma dit, då? Vet inte. Nu viskar jag, för jag... Oh. Jag smyger. Han är där uppe någonstans. Okej. Okay. Det är du som är här nere. Ja, oh, jag är nere vid trädet. Mm. Okej. Okay. Ja, jag såg han där uppe. Yes. Buslusen. Buslusen? Vart är stegen någonstans? Nu tar vi Lucky Block. Försöker hitta den. Ender Pearls! Ender Pearl! Pearl. Vart fan är stegen? Nu kan jag inte smyga längre. Jag hittar inte stegen. Där är stegen. Ja, där är du. De kommer att hoppa jag där. Jag kommer här. Hej, hej. Hej, hej. Okej, okay, då kan vi. Då låter ingenting när man klättrar heller, tror jag inte. Jo. Ja, det är han som låter. Jaha. Vänta, låt!
Vart är han? Jag såg han här uppe. Och längst upp då. Ta varsin steg och så. Vad han väsnas. Ja! Han klättrar ashögt. Ja. Han har upp här, ja. Nej, men så var det en grej i vägen. Jag kommer inte upp här. Nej. Nej, men. Jävla, då måste jag slå sönder trappan för den här handen. Ja, det är här i vägen. Och... Nej, här var det ingen. Men. Men! Har han gått ut genom väggen? Ja. Ska vi se om man kan hitta ut här någonstans. Nej, det var block överallt. Nej, men! Ingenting att hugga med heller. Här, man kommer upp på taket. Gjorde man? Ja, det var Lucky Block här. Nice. Vad fick jag nu för skit? Har vi ju jättebra high grounds här ju. Dragon Breath. Där borta är den kista som kommer explodera. Dragon Breath är fint. Ja. Där uppe var det två stycken också. Mm. Åh, han fick verktyg. Där är en gubbe. Explosionsbåge! Nice! Han missar pickaxe, den tar jag! Vad bra, då kan vi ta järnet. Om det finns någon järn på den där ön. Ja, just det. Och göra rustning. Och... Så när du kolla. Jag kan kika här. Picka. Nu kommer det in en på våran ö. Det är en bakom dig, han jagar dig. Jaså du! Jag är där nere. Det är han med. Han har full armor och sköld. Sköld också? Där, jag ser han! Jag ska spränga han. Kom då! Jag står över honom. Oj, jag ramlade nästan ner! Åh, TT! Rätt i huvudet på mig! Det är lugnt. Jag slog ner han! Han är längst ner! Oho, då tar vi han! Ah! Jag kastade en slime på mig själv! Slime på dig? Dog du då? Nej, men jag ramlade ner. Åh, jag tror det. Okej, nu är jag där nere och håller på, för jag kommer ner nu. Tog Regen Wand. Han är efter dig. Ja, det kan han vara. Ender Perla. Åh, oh, okej. Då tar jag. Nej, han sprang över på bron. Han är fortfarande efter mig. Nej, nej. Jaha. Ja. Han. Han tänkte, okej, han går upp på den bron och fegar. Ja, jag är ju på andra sidan. Ja, det var du, ja. Woho! Ho! Kom, den ska jag knuffa. Vänta, vänta. Jag vågar inte gå där! Tom! Ja, Tom! Jag kommer över! Jag trodde jag skulle få ut den, men... Jag kommer nu att slå den! Med pilbågen. Nu åker jag ut, nu då! Döda din lilla... Snuskbulle! Jag är nästan död! Det kommer en kompis till han här, tror jag. Gjorde du det? Oh shit, jag dör också här! Åh, jag springer! Nej! Åh! Fy fan, tur jag hade! Jag suttade över en depärla och så ramlade jag ner. Men jag lyckades klara mig. Jag är jagad. Okej. Okay. Woo! Det här var tårta, det heter jag. Jag är jättejagad. Jag hamnade i mitten nu. På hela skiten. Och det gjorde du, ja. Där är ni och springer runt, ja. Jag är så jävla jagad här. Kom då. Det är svårt att hoppa här i mitten, men jag tror jag kan komma över till er. Där är du, ja. Oh! Han har ju värsta sprängpilarna. Ja, men han har bara tre pilar, så nu är det slut. Nu har han ingen mer. Hoppas inte lava. Oh, kycklingar! Kycklinglava? Nej, jag fick en block i huvudet. Vart är du? Fortfarande där du var nyss. Jaha, jag springer upp på den här rosa cirkeln och tar alla Lucky Blocks här. Det är ingen här. Om man öppnar en kista, sprängs den då? Ja! Okej, okay, då ska jag inte öppna den. Jag får över att ha sagt något sånt. Åh! Åh! Vilket parkourhopp. Vart ska jag? Vart är jag på väg? Oh, jag får så lust att bara enderpearla bakom han. Och jag tror jag har en plan. Om man går ut där ska enderpearla bakom han och slå ner han. Ja, det kan man göra. Åh, kommer jag klara det här? Kommer jag komma över det här? Räcker blocken över? Kommer någon skjuta på mig? Det är bara du och jag en till. Ser jag nu. Det är nog han då i så fall. Det måste du ju vara. Han kör... Han kör dålig taktik här. Ja, han då. Vad är det för någon? Sutta TNT på UFOt. Aha, okej! Okay. Det lär jag ju inte vinna på, någonting på. Oh shit! Eller? Go! Han ramlade ner, tror jag. Gjorde han?
Vi vann! Jag lurade ut han på bron och sen suttade Enderpella tillbaka. Okej, jag kom precis ut i mitten. GG! Riktigt bra. Nice! Ni vet inte hur långt vi har spelat in. Ni vet inte, vi kan ta lite paus. Ja. Tillbaka! Oh! Vad heter den här? Steampunk? Ja! Just det, fasen vad diamanter är där i mitten. Diamant ore. Åh jävlar! Och rakt under oss är diamanter. Wiho! Då får pickax. Ska vi satsa på. Pickax ska vi satsa på, ja. Ja, och få i lucky block. Vad är det där? 40 dirt, nice. Ja, det är nice. Fin lucky block, här kunde man inte gå så bra. Ja, jag fick 31 dirt. Du fick 31 och jag fick 40. Ja. Diamant pickax! Bra! Ta den här skiten, take that shit out. Ja, nu ska jag mina järn här. Ta ut den här avföringen. Nej, nu ska jag mina järn. Roligt! Åh, jag fick mer dirt. Gött. Det finns järn här uppe, ett järnblock. Okej, okay, ja. Jag tar lite lapis här också ifall man... Den känta. Ja, hon vill rycka lite. Ja, jag känner det. Rycker satan. Just det, järnblock, ja. Var det ja. Här uppe i tornet? Jajamän. Då kommer jag in här. Här var det järnblock. Tjabbe mat. Plutt och eld. Ja, bra matare här så har du. Oh, matare. Mycket ädligt. Och järnblocket, typ om man ska göra svärd av det, tänkte jag. Ja, precis. Undrar om det finns något här uppe. Det tror jag. Bör nästan göra det. Tänkte man kan samla ihop allt sånt här som man hittar och sen... Det är ett anvil här uppe. Ja, just det. Du högg hål här. Jag går in i det andra huset och ser. Ja. Jag har två hus, ja. Ja, precis. Det andra var större, tror jag. Det är ingen lucky block på taket, får jag se. Men det är precis ett anvil där, ja. Ja. Här är det två lucky block. Det var stenar. Och det var en invisibility wand. Oh! Men det funkar väl bara om man inte har armor på sig. Exakt, exakt. Nu har jag inte massa någon armor. Täpper igen lite hål här så man inte ramlar ner. Ja! Smärtigt, Robban. Smärtigt, Robert! Nu ska vi se vart det är jag. Men ska vi ta oss över någonstans? Ja, för nu har jag... Det finns ingen sån här mine man kan gå ner i här, va? Det kanske det gör, men nej det gör det inte. Nej, det är inte det. Helt tomt där under. Ska vi göra järnsvärd och sen gå över? Ja, har du workbench? Finns det workbench? Det såg jag. Här inne fanns det. Trä, har vi det? Nej. Två tag på huset. För jag ser det är lucky blocks. Vart såg jag? Här är bort. Är det här mitten? Nej, nu var det någon som enderpearlade sig till mitten. Fan! Ja, det är mitten där. Men vi fixar svärd och så går vi någonstans. Jag tänkte, det var ingen i mitten. Nämligen. Och det var jättenära. Tar vi en bit av trädet här eller hur det är, och så tar vi trä. Oh. Där ramlade den ner. Tar vi en till bit av huset här då. Ja. Så. Nej, där ramlade den ut. Ja, precis. Så, här, nu ska vi se här. Dutt. Gör så här. Så. Tackar. Åh, får jag den där? Ja, jag hade, det var två diamanter, fyra diamanter här. Diasvärd. Och sen har du järn där då, som man kan göra. Vi gör två, jag tycker vi gör två pickaxes så vi kan få block. Ja, det är smart. Nu gjorde jag inte mig fast jag hade diamant, det var dumt. Det gör det inget. Nu ska vi se om vi kan ta oss någonstans. Jag har 33 dirt att bygga på. Jag har en stack och lite till och sten. Vi skulle kunna gå till diamanterna här borta. Den som bygger över sig till mitten, till den ön. Om du... Tog du vägen? Till mig. Och du sitter rakt fram där om du går. Hej, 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 hej. Där är du! rakt fram här har vi diamanter. Ja, där ja. Och en kille som byggde en bro över. Det var en som ramlade ner. Så jag tänkte om vi... Det är folk till höger. Ja. De... Ja, precis. Men jag, nu, jag, nu. Jag kör. Ja, kör. De tittar inte. Ingen pilbåge. Nej, jag ser ingen pilbåge. Och sen svänga snart. Varför kanske bubblar jag för? Jag bubblar också. Resistance 2 har jag. Coolt. Ja, sväng. Nu kommer den som är nära här. Åh, oh, Dragon Breath! Skynda dig, skynda dig! Skynda dig! Go, go, go! Åh! Åh, shit, det var så hål här. Jag täcker igen lavan här så det inte blir ycker så. Ja, precis. Tog du järnet i ugnen? Nej! Det smälte fyra järn i ugnen. Jag ska klättra in här och se ifall de har några lucky blocks. Ja. Do it.
Nu kommer han här. Han kommer här. Ja, jag kommer. Jag kommer. Fan, gick jag ut. Fy fan, nu är jag både poisonerad och skadad. Kommer ut. Hej, jag har inte alls det, för det var... Fan. Vad stod jag sönder? Aha, jag fick han! Goodbye, softies. Haha, jag har 1,5 hjärta. Jag hittade ett järnblock där inne. Okej, okay, här. Var är det? Är det inne. Dutt. Nice! Det där tappade han, vet du. Fan, vad bra. Då gör jag braxer där då. Regen wand hade han också. Det är gött, det behöver du nu. Ja, det behöver jag, just det. För han kastade 2 potions på mig och... Fast han, jag tror inte han slog mig någonting. All right. Vart, här är ugn. Mm, jag klättrar upp en. Ja, jag smälter lite järn här. Jag har 10 järn på smältning. Mm. Järn på smältning. Järn på smältning. Nej, här uppe fanns det inte ett skit. Nej. Jag kastar lite skräp här. Du. Sådär, det där behöver vi inte ha. Vad är det här? Potion of healing. Lingering potion of regeneration. Det är sån man lägger på pilar väl? Ja. Lingering potions. Har jag för mig. Det är coolt. Nu är det bara ett till lag som det är en, som det är 2 personer i. Yes, jag ska göra en yxa. Ja, och mycket vänligt. Sen ska jag börja hugga trä så vi kan ta oss över någonstans. Ja. Där nu jävlar. Har du någon järn på dig? 2. 2, för jag har 3. Mm, då kommer jag slänga den på dig. Du kan ta det. Jaha. Så jag kastar ut det där vid ugnarna. Så yes. Ifall jag ser några till, för då behöver du 2 till för att göra på byxor. Ja, jag har byxor. Har du byxor? Jajamän, jag har full armor. Ah, okej. Okay. Ja, men då så. Fast jag har ändå kastat järnet. Ich bin klar. Jag har också hel armor. Mm. Ska vi gå över till mitten? Det är en halv bro här. Yes, jag håller på och bygger en bro här också. Eller ja. Hugger så vi kan få bro. Det är en bro. Jag är redan i mitten. Yes. Man behöver mer sen. Ja. Så där då! Det var XP från ditt lik du mörda. Jaha. Nu är jag på den här cirkeln i mitten. Gick du upp vid huset eller? Hej! Det är den här inne som jag slåss med. Ja, jag kommer. Vad fan hittar man in då? Där. Är du uppe? Ja. Hejsan! Hjälp mig! Jag är nästan död. Ja, jag tar han. Akta dig! Ta din regen wand. Ja! Dragon breath! Alltså han spammar ju, det är ju inte bra. Men hur mycket liv har du? Fy fan vad liv han måste ha haft. Fy fan vad grejer. Jävla diamanter han hade. Sharpness 3 svärd hade han. Fast på sten. TNT wand, det här ska vi slänga ut lite grejer. Kolla vad han hade på sig. Ah! Här har du lite lapis. Lupis. Ah! Så, och sen in med svärdet. Sharpness, tack. Sharpness, ja. Och sen tar vi lite protection. Workbench vill jag ha. Och sen vill jag ha... Jag vill ha en sån här faktiskt. För han tappar massa dia. Så, protection! Här 2 till. Kan ju ta på varsin till. De kommer bli asrädda för oss här när vi kommer att mörda dem. Det tror jag med. Blast protection. Projectile protection. Escape. Ja, precis. Den där kan du göra något kul med. Ja. Men det vill jag inte. Eller ja, en skor av dem. Ja, eller en hjälm. Den ger väl mer armor, tror jag. Här ligger en wand. En random slime wand låg det på backen här. Jaha! Nu kommer någon. Gör det! Det är någon som bygger här ute. Ja, det kan de gott göra. Vad har jag för mer wands? Jag har TNT wand. Invisibility. Pilbåge. Och pilar. Vad bra. Och så lightning där också. Okej. Okay. Ja, jag har invisibility, dragon breath, regen och slime. Mm. Jag har shield också. Men frågan är vart... För det var någon som byggde, hörde jag. Ja. Hur mycket mat har du? Fullt. Ja, men matgrejer. Ja, det är fullt också. Alltså jag har 62 brödare och full mat. Okej, kan jag ta lite? Vi har bara 3. Ja, här, kör. Ta, för fan. Jag tror det där vägen. Akta slimen! Jag ser han nere. Han är nere i våningen. Akta slimen. Jo, det är lugnt. Han är där nere. Ja, jag kommer.
Han har inte full armor. Inte du längre. Han kan inte ha så mycket liv. The Ender Pearls. Vill ha en diamantficka? Ja, sure thing. Det är två pers kvar. Yes. Som är i samma lag. Mm. Vad är det här då? TNT One. Fan vad grejer det var ones jag har. Ja, jag har så mycket armor här också. Kasta ut skit som jag inte behöver här. Ja, precis. Just det, mat. Shield wand. Vill du ha mat? Ja, jag har 3 bröd. Ta halva min här alltså. Ja, nice. TNT. Du fick ju asmycket bröd av mig nyss ju. Ja, men jag fick nog aldrig upp dem. Nej, du. Så, vart är... Ska vi titta vart resten av gänget är. Har du någon pilbåge? Ja. Jaha, okej, okay, för det har inte jag. Jag går nog upp på... Ja, det är bra. High ground är bra. Vad fan, dödar de varann? Alltså, de var ju samma lag. Killed by Stromgirls 2. Det kanske inte... Jo, det måste det vara. Eller också tog han skada förut, så du bara räknade som att... Så att det bara räknade som att det var han som dödade den. Fan. Slime Bond. Ah, nice. Till Lucky Block. Och det var Laba! Okej. Okay. Det är farligt i trähus. Ja, fan, nu tog jag bort det. Jag skulle sparat det och satt i en hink. Ja, precis. Jag hoppar upp på taket här. Mm, I'm with you, bro. Om jag ser någonting. Det är bara en. Nu är det en V2. Så, nu har jag Ender Pearls på mig också. Nu jävlar. Kan han vara? Har du mer än en? 3. Jag tänkte om vi ser, kan vi ändå pearla dit båda två så dör ja, det tycker jag. Jag ser 3 lucky blocks och diamanter här nere. Yes, I'm on my way up. Så han gömmer sig någonstans eller? Bam! Här får du en pärla. Jag sköt TNT på taket. Wow! Kan jag också suttar in det. Nej, det var fel. Missa. Där. Ja, en slime. Ska titta. Jag har ju zoom här, vet du. Ja, just det. Mm. Softies arsel i vägen. Ja, ah, nice. Här nere är i alla fall Lucky Blocksen. Här. Okej. Okay. Där i mitten, ja. Ja, precis. Jag trodde vi var i mitten. Vad fan är jag någonstans då? Ja. Jo, där är rakt fram på huset. Han bygger en bro upp till... Ja, där! Kan du prova att skjuta med pilbågen? Dels tror jag inte jag når så långt, men sen... Jo, då, det gör du. Så har han ju väggar däremellan. Oh! Nära. Ja, det tror jag. Där fick jag! Fan vad långt bort det var. Nu ska vi så! Det tar han! Ja! Hej, Efe! Är det han som är kvar? Jag vet inte. Det var stod och hoppade och studsade borta kanske. Den har med någon valhatt eller någonting. En valhatt? En valmössa. Står den där också med pilbåge? Nej. Ser inte. Jag hade också velat haft den. Oj. Rabbar ner. All 2 block. Kolla så att den inte har pilbåge. Ja, det verkar vara ganska lugnt där. För jag bygger bro nu. Ja. Nej, den där har bara byggblock. Och inte ens full armor. Okej. Okay. Bygger du en bro ut dit? Okej, ja, det är bra. Till det här huset. Ja, det är skitbra. Yes, men det verkar vara lugnt. Den där håller på och bygger fortfarande. Så det är väldigt, väldigt lugnt. Ja, då ska vi se. Vart är du, människa? Där är du. Kan jag kasta en TNT bort i? Det kan jag inte, va? Jo, det tror jag. Nej. Det kunde jag inte. Men när jag kommer närmare nu. Om jag provar också. Ja, 32 sekunder här på cooldown på den där. Nej. Kom då! Och ingen pilvåge! Nej! What the fuck? Jag kan ju Ender Pearl. Ja, jag tänkte väl, ska vi jola med Ender Pearls över? Kommer jag ramla ner i hålet ju? Antagligen. Fan! Jag provar, jag jolar. Okej. Okay. Nej! Oh! Tar! Jag kommer! Tog du vägen, Nisse? Hejdå! Hejdå, sa jag! Jag fick god dig! Och där ja! Nej, du fick han! Åh, jäklar. Det var roligt. Ja, det var roligt. Fan, vi börjar bli bättre på det här, tror jag. Ja, vi vinner varenda jävla gång. Ja, vi är så jävla bra. Skriv det i kommentarerna, ni snälla.
Så får ni prenumerera och lämna en liten tumme upp också, så kommer vi att synas imorgon! Ja, jag är bakom dig. Ja, där var du. Hej, hej! Hej då!